köpa nytt med, men också för att jag nog inte vill använda något av det som finns här. Allt är vattenskadat, så. Men ja, jag tycker om att göra videor på svenska. Jag tror att problemet är... alltså anledningen till att jag inte gör fler videor på svenska än jag gör är nog att... mitt innehåll är fokuserat på tv-spel. Och ibland kan jag tycka att det är svårt att hitta bra spel som jag kan spela och göra videor med och samtidigt prata svenska. För spelen är oftast på engelska, så det känns naturligt att prata engelska. Och ibland så läser jag också saker i spelet, och då känns det ju absolut mest logiskt att prata engelska. Men det här spelet tycker jag passar bra att göra svenska videor med. Så jag hoppas att ni tycker om det. Jag ska försöka bli bättre på att göra svenska videor lite oftare. Okej. Vi städar upp lite. Jag tror inte vi kan få bort det som är på väggarna. Jag tror att det är liksom vattenskadat, så vi behöver göra om. Så det gör inte så mycket. Vi behöver också tvätta alla fönster. Okej, jag tror att jag har lite här. Jag tänkte säga, jag tror att jag har gjort alla golv nu i alla fall. Jag tänker faktiskt sälja alla lampor och alla kontakter och knappar och sånt. Vi måste nog plocka bort den här och göra om innan vi kan sälja den här. Det här tycker jag så mycket om med det här spelet. Jag hoppas att ni kan höra bra ljudeffekterna. Jag kanske ska höja lite. Alla skruvar och sådär. Jag älskar att det är så detaljerat i vissa delar av det här spelet. Att man måste faktiskt liksom... Och jag kan inte sälja den här av någon anledning. Okej, konstigt. Man måste skruva ihop saker, man måste installera allting liksom själv. Sist. Att nej, så fort det är någonting som är lite
samma sak hela tiden. Liksom. Jag kanske måste redigera bort det här, vi får se. Om man missar minsta lilla fläck så räknas det inte som klart, men nu är det inte lika petigt. Man blir klar nästan lite innan fönstret faktiskt är helt rent. Okej, jag tror att det var alla fönster. Jag ska bara sälja alla dörrarna med. Thank you.
Jag är en sån som måste ha något att göra liksom, när jag tittar på tv eller film eller vad det nu kan vara. Så sticka, den funkar väldigt bra för det. Jag ska nog flytta på den här hinken lite igen. Allt som är sådär lite gör efter autopilot liksom. Jag gillar det. Ett tag gjorde jag mycket pärlplattor. Jag gjorde så här. Samma sak massa gånger. Men det ska gärna vara något kreativt för mig i alla fall. Risk.
serie kanske. Med svenska house flipper videos. Och vi kan göra hela det här huset.
visat den också. Där kan vi sälja. Sims på engelska bara, men det spelar egentligen inte så stor roll. Det känns inte som att den här väggen blev klar. Nej, okej. Nu. Okej. Nu är det inte mycket kvar. Jag antar att vi har utsidan. Jag vet inte om det kommer ske för rikt ut eller vad man ska säga. Den här kanske. Svart. Jag tror att det blir för mycket vitt. Jesus.
Sånt här fick vi göra på tekniklektionerna på högstadiet, vet jag. Skruva isär och skruva ihop eluttag och sånt. Utan el i såklart. Bara för att lära oss hur man skulle göra. Man skulle kunna köra likadan fast med glas. Se hur det blir. Svart och så glas, glas, glas. Det kan vara så, jag tror att det är så. Och så svart. Thank you.
ser mer orange ut än den där tycker jag. De här borde byta namn, tycker jag. Den här då. Den där är mer brun. Okej. Det här är faktiskt grön, eller det ser grönt. Svenska.
Men jag lärde mig idag att det kallas för maximalism. Det jag tycker är fint. Eller vad var det hette nu då? Cluttercore. Nästan som cottagecore fast cluttercore istället. Det är väl min stil då, antar jag. So
där som man kan använda. Ska vi försöka hitta ett hörn. Här ska vi se. Mörkgrön. Ljusgrön, mörkgrön. Vit och vit. Okej, nu gäller det att passa in i hörnet här. Vi tar ena väggen först. Så länge. Okej, spis. Vi ska se om det finns en sån här med ugn i. I så fall vill jag ha en sån. Nej, okej, det kanske inte gör. Just det, vi måste ha ett handfat också. Vit. Okej, den är kanske lite bred. Sån, och så tar vi en sån.
Från
mars. Jag tror inte beige. Vi testar med stålgrå.
och sen typ vitt kanske härifrån och resten av rummet. Kanske.
så himla stor. Thank you.
kanske vit. Det såg väldigt konstigt ut med den färgen.
precis en sån här.